Öppna upp inlämnade uppgifter och förläng öppningstid. Om dina elever lämnar in en uppgift för tidigt, eller om du bara vill låta dem rätta sina fel, så är det möjligt att öppna upp en inlämnad uppgift. Först klickar du på din grupp, sedan väljer du den aktiva uppgiften som du vill öppna upp. Sen trycker du på Live-statistik. Jag har gett den här gruppen flera övningar, så först får vi välja den övning som vi vill öppna upp. I mitt fall är det vinkelsumman i en triangel 5-2-C. Till höger om elevnamnen kan man se en penna. Den kan man klicka på om uppgiften är inlämnad. I rullmenyn kan du klicka på Ej inlämnad, så får eleven tillgång till övningen igen. Om du vill återöppna fler uppgifter, så går du tillbaka till visningen av uppgifter och öppnar de specifika uppgifterna för de relevanta eleverna. Om uppgiften är stängd så måste du förlänga den innan du kan återöppna den. Det är bra att veta hur man förlänger en uppgift, till exempel om du vill ge dina elever längre tid. Tryck på den inaktiva uppgiften och tryck Redigera. Nu kan du ändra tidsgränsen till önskad tidpunkt i framtiden. Sen trycker du på Spara ändringar. Nu kan du se att inlämningstiden för uppgiften har blivit förlängd. Om du vill återöppna uppgiften för en elev kan du göra det via live-statistiken som jag visade förut. Det är nu din tur att försöka! Lycka till!